Sången den går från högra sid till våren står. Då var det ju Luleå som tog ledningen. Målet är numerärt överläge och det är Daniel Sondell som gör det med god hjälp av forwards och teknik. Ja, Johan här gör ett jättefint jobb framför mål. Man har ju förmodligen pratat om det här. Måste in med mer puckar, det enkla spelet. Och gör det bra här. Ta på Johan Alms ben och in. Första perioden fortsatt så kommer kvittering från Skellefteå. Då är det Adam Pettersson som öppnar målskyddet för gästerna. Fräckt spelat av Bud Holloway. Först pass över sidan där, Holloway och så Adam Pettersson som har slagit både Sondell och Robin Kovacs in på mål där. Och sen har vi den här, en av flera omdiskuterade situationer där Oskar Möller vinner ett tekning och där Linus Lindström gör sitt första mål för säsongen. Ja, domarna bedömde det som en kampsituation och där Lindström vänder om och trycker dit den pucken. Lindström som för övrigt var bra i matchen. Och här ytterligare en omdiskuterad situation där det så småningom blev videobedömning, men målet godkänt. Och efter att vi har tittat på det lite ytterligare så kan vi konstatera att det är Jimmy Eriksson som gör det, inte Adam Pettersson. Nej, men det är just den här trafiken på målet som Dell som puttar in Jimmy Eriksson där. Sen ser vi också att den tar på Jimmy Eriksson in, men ja, den kedjan var bra. Vi har pratat om att Skellefteå behöver mer än bara Lindström, Oskar Möller och nu Linus Lindström. Men det är Oskar Möller ändå som kliver fram och är målskytt till 4-1. Ja, men de har ändå en bredd tycker jag i Skellefteå i år och fler spelare som har tagit ett större kliv. Och här kändes det väldigt tryggt för Skellefteås del. Men Luleå lyckas hitta en väg tillbaka och det är Carl Mattsson som gör sitt första SHL-mål i karriären. Ja, det här var ju, här hände någonting med Luleå precis innan och i samband med det här målet och vilken energi man fick i samband med det. Sen får man också det här trycket och stolpskott och sen ser vi också Petter Granberg som försöker liksom rädda bort situationen, men vi ser det styrs olyckligt och sätter Michel efter ögonen in i eget mål bakom Gustav Lindvall. Och sen kommer då sista kassen i tom bur och det är Emil Ljuse som fastställer slutresultatet 5-3. Ja, han tryck på bra där Ljuse. Ja, fångat upp en matchhjälte där, Oskar Möller. Grattis till segern. Ja, tack så mycket. Vad var det som grundlade segern, tycker du? Jag tycker vi hade ganska bra disciplin i våran, vad ska man säga, vi höll oss till våran spelplan. Jag vet att Luleå vill gärna komma igenom mitten med fart och de har ganska tydliga strategier i anfallszon, så tycker vi gjorde ett bra jobb att stoppa dem där och var ganska effektiva framåt.